vänne, idag jag ska laga någonting lätt. Den jag har räku. Den här rå räku jag har köpt från lite eller från Thai butiken eller Asien butiken. Det finns också. Den. Vi ska se vad jag ska göra. Först jag tvättar den med kallvatten. Och kanske min svenska inte så bra, okej? Okay? Jag ska försöka att ni av papper, den här. Det luktar så gott. Mm. Du kan tillsätta så mycket du gillar. Om du gillar inte så starkt, du kan använda så här mycket. Vitlök. Jag använder koriander, sån här koriander. Jag har odlat själv i sommar och sen jag sparar den i frysen. Om ni gillar inte smaken av koriander, ni behöver inte blanda i. Jag gillar koriander och lite vitlök och svartpeppar eller vitpeppar. Det går både och. Så. Och ni kan också tillsätta lite salt. Lite salt. Så här lite. Sen måste jag stänga lite. Så här. Okej. Ser ni? Ni kan tillsätta själv vitlök hur mycket ni vill. Och vad ni tycker om. Vissa personer gillar lite mer smak av vitlök. Vissa gillar smaka lite mer svartpeppar. Wow. Så. Och liten av soja. Jag tar en kvart soja. Den här märken är jättegott, smakar väldigt gott. Du kan köpa från Ottensson Willys. Den också finns. Så smakar lite godare. Ser ni? Den är lite mörk färg. Jag har köpt den från Thai butik, Thai affär. Ja, soja sort, mörk. Soja sort, det finns här. Ser ni? Behöver inte använda om ni inte gillar. Maten smakar god av vi använder små pytteliten av varje. Det hjälper att maten smakar annorlunda från restaurang eller sån hemlagad mat. Jag har eget recept. Okej. Också ibland jag använder sesam oil. Den är jättebra. Ibland du kan använda också vanlig olja, olivolja. Ni kan använda vilken som helst som ni tycker om. Jag gillar den, prova olika saker som ni tycker om. Använda bara ett par dopp. Jag gillar laga så någonting lätt och enkelt men smakar väldigt gott. Sen gör så. Gör ni? Det hjälper att gå in i köttet mycket. Det luktar så gott. Luktar sesam olja bland annat med soja och vitlök. Ganska bra nu.
så här fin. Det ser lite spännande. Och kanske min recept ni gillar inte, men ni kan försöka att anpassa sig till dina idéer eller din eget recept. Det är inget fint. Lite plats ovanpå. Om den är färdig så här, då lämnar jag i kylen. Det hjälper att den smakar godare. Minst 20 minuter. Det ser jag fram emot, eller hur? Okej. Vi ser när den är färdig. Ragu som jag lämnar i kylen, halv timme. Då jag lämnar den i luftfritör. Persilla, de är fin. Och sen vi ska grilla. Jag tar bort inte skor, den är, kan ta bort senare. Den är smakar godare, annars det blir sek om du gillar utan skor. Efter jag lämnar den ragu i luftfritör, stäng den. Och jag använder 200 och sen använder till 5 minuter först.